Välkommen tillbaka till en ny video på kanalen. Jag är utomhus, vilket är helt sjukt. Det är helt sjukt, jag är med mig han också. Han där, och sen har vi en som inte vill synas tydligen. Där är det, den här videon är samarbete med Candy King. Som ni sett, jag har inte varit med på den här 54 videos. Han skrattar. Jag kunde tyvärr inte vara med. Men nu är vi här idag och jag ska göra rate mitt footkort. Tycker att det här är kul, lämna like. Och sen såklart Candy King, stort tack till dem som sponsrar det här. In också på 154 kanalen för att se de andra grabbarna har gjort. Hallå drone, jag måste avbryta lite där i videon. Som ni kanske märker under videons gång så blåste det ganska mycket under den här dagen när vi spelade in. Jag såg även att introt, det var ju lite fram och tillbaka, så jag var lite för oseriös. Men Candy King är en extremt skön och otrolig sponsor i den här videon. De kommer även sponsra min 50 timmar livestream som är den 9 oktober. Som inte du får missa, för vi kommer köra tävlingar tillsammans med Candy King. Vi kommer ha utmaningar, sen kommer vi även ha 50 timmar utav skoj tillsammans med 154 gänget som kommer vara på plats. Och jag också såklart. Så den 9 oktober så startar vi. Ja, vi startar 18.00 på kvällen. Jag hade förhinder på 154 kanalen. Därför kunde jag inte vara med och spela in och fixa mitt kort och tävla mot de andra. Så därför kör vi då den här utmaningarna själv helt enkelt på planen. Och då blir det lite sån det blir. Ni kommer märka i vissa utmaningar så är det inte exakt som det här på 154. Men jag försökte göra så gott som möjligt. Så gott det går. Första utmaningen kommer vara skott. Och kommer se när som helst. Och den är ändå exakt som de andra är och sådär. Men ni kommer förstå i alla fall. Tycker ni det är kul, lämna en like. Och prenumerera om ni inte gör det. Hoppa även in på 154 kanalen och se hur jag gör det jämfört med de andra grabbarna. Så gå in där och likea, kolla på videoklippen. Och sen såklart checka in Candy King. Och nu kör vi. Okej, vi kör skottutmaning nu. Och vi har Anton i mål där borta. Vi har 6 stycken bollar här. En till boll ska stå vid straffpunkten. Vi får hämta den här sen under tidens gång. Vi har tillräckligt många bollar. Och så här är det. I hörnen har vi måltavlor. Prickar ut dem så är det 5 poäng. Gör jag mål är det 1 poäng. Rekordet, den som leder nu, vi förhåller på 5. Så nu kör vi. Jag tror det var 9 poäng om vi räknade rätt. Ja. Bästa målvakten i stan. Manuel Neuer, snygg gille, han finns. Nu går vi till nästa. Ut till passningsutmaningen, så här är det. Det är Candy King påsen här, såklart. Pricka en påse, är det 3 poäng. Pricka en stor stol, alltså en stor måltavla, 1 poäng. Men, en av de här påsarna, godispåsarna, är det såklart godis i. Och är det den jag prickar med godis, då får jag 6 poäng, alltså det är dubbla. Och ja, nu kör vi. Jaja! Det här är en frolle det här. Ja! Är det godis? Minst 3 poäng. Är det godis? Nej! Det är sten! Vi kör på den andra stora där då, för det är den som är stor. Åh, det prickar! Det prickar! Lite grann, det prickar! Minst 6 poäng. Och det är godis! Godis! Vi körde Geisers utmaning såklart. Det är när de var små, jag får inte pricka samma igen. 9 poäng. Kom igen nu, snälla. Nej, den typ touchade den. Ja, det var riktigt nära. Kom igen, den lilla godispåsen. Ja! Jag har den! Det är ingen godis, jag har tagit den. Men då har vi 12 poäng på nu. Jag kan gå på 15. Samma som mig. En godispåse kvar då. Här på hörnet. Ja! 15! Samma som Suno som var på andra plats. Det är bra. Vad händer? Okej, nu är det dags för drivningarna och det är såklart inte samma bana exakt som de andra hade. Det här är lite mer en B-variant. Vi har tider, vem som var snabbast, Suno bakom kameran var snabbast. Så här är det antal tid du ska följa efter mig. Men vi går in om banan, fast ni säkert redan har sett den här. Men vi går in ändå in. Så vi börjar här. Nu ska man ju trippla såklart. Zigzag. Okej.
Alltså vi tennisboll här. Det ska bli varmt. Jag har ingen rockring så här. Det var test. Nu kör vi. Ja, då kör vi. Från testvarianten så tog vi en, la till en till kona och sen lite tajtare. Som sagt, det går inte att göra exakt som grabbarna hade, men nu kör vi för att trösta på dem. Ja. 3, 2, 1, kör! Det känns som att det går snabbt för att det är så liten bana, men jag har ingen aning. Nej. Vi kvisar här först innan vi avslöjar vad resultatet är. Alltså det är ingen minus eller någonting, är du? Nej. Ingenting. Vi kör bara precis som det var. Tiden då? 30:25. Oj! Det är inte sämst. Nej. Nej. Bra tid. Ja. Förvånansvärt bra tid. Ja, exakt. 30:25. Jag har ingen aning vart det landar på i positionen. Nej, vi kan se. Det blir bra. Maffe hade 30:96. Det var snabbare. Långsamt. Ja, långsammare. Ja. Jag hade 27 och sen var det, ja, de andra var lite över 31. Okej, okay, ja, två. Mm. Okej, okay, ja, två. Det var bra. Ja, gud ja. Brantomda IP. Ja. Då är vi här vid snabbheten då. Och så här är det. Jag har inga tider på hur de andra sprang. Jag har försökt att lista ut den långsammaste tiden, för jag tror att jag kommer vara där och lite bakom till och med. Och det är på ett ungefär. Det är det. Och vi ska alltså springa över hela planen. Suno står och tid där borta. Ja. Är jag snabbare med till saker eller inte? Det är så. Jag stod stilla när jag sprang. Det kändes som att jag var helt stilla när jag sprang. Tiden har vi här. Jag chansar på 37. 17 sekunder. Oj! Mamma mia, jag tror långsamt det ska vara 15. Någonting. Den är sjuk. Vi är bäst. Ja, det är low down just nu. Det är absolut sista vi ska göra. Jag är redan helt slut efter jag sprang över planen. Men nu är det fysik till den. Då går man ut på plankan, vilken fysik man har på kortet. Och jag vet inte att det kommer komma sist, men nu kör vi. Är det mappeteknik eller vanlig teknik? Jag vet inte. 3, 2, 1. Ni står alltså här i 3 minuter. Det är sjukt för mig. Det är redan helt slut. Hur fan? Har det gått
5 minuter nu. Nej. Ja, du vet, jag kommer inte orka alltså. Och det här 27 sekunder. Det var bäst du. Den här videon blev nyss anmäld. Okej, okay, mitt kort nu då efter alla utmaningar. Ni vet hur det har gått såklart. Och snabbheten då. Det är den här förbannade vinden får jag säga. Jag och Sune, vi hade inte en aning om att det blåste där mycket i kameran. Vi tänkte liksom inte på det. Men så är det, så därför kommer ni få se mig i ett hörn medan vi kollar på klippet tillsammans och sånt där. Så jag ber om ursäkt för det, för det här var med outro och allting i slutet. Men vad mer ska man göra? Det är i Sverige, det blåser ibland, ibland det blåser ingenting. Ibland regnar, ibland snöar i juni liksom. Så det är så det är. Och vi avslutade nyss planka. Det gick som det gick och frågan är nu vad kommer få för stats på mitt kort. Vi började med pacen och jag började med att skriva fel plats där. Ah, där är jag bort med otroligt mycket faktiskt. Men basen, 42 i snabbhet. Jag är nöjd. 2 sekunder långsammare ungefär än vad Frolle var. Och som sagt, det hade varit annorlunda om vi var på plats också klart. Men jag visste att jag skulle vara långsamt i gänget såklart. Skottet, 93. Jag fick faktiskt bäst av alla i skottet. Och den var faktiskt exakt likadan som alla andra. Och jag är nöjd med den då. 82 i pass. Jag fick samma poäng som Sune pass i utmaningen. Sune hade 82 på sitt kort. Då körde jag också 82 för det var samma där. Även den var också då likadan. Sen dribblingarna. Ja, det var nog den som var dribblingarna av försvaret. Dribblingarna var mycket lättare banor försvaret. Kan jag liksom inte mäta för att jag har ingen att köra tigerburen med liksom. Så då blev det 99. Sen 45 i fysik. Jag är nöjd med kortet, det ska bli superkul. Men som sagt, 99 försvar är för att liksom inte kunna göra någonting ordentligt eller någonting liknande egentligen. Jag blev i alla fall en mittback för att det är 99 försvar. Det är även 93 skott. Fruktansvärt bra skott på en mittback. Och det totala ratingen då, vad kommer det att bli? Jag tar ju alla statsen delar på 6. Och det blev ju 74. Så det är mitt kort, 74 rated mittback från Irland. Hur många av er hade haft det här kortet i er FIFA 21 starterskott? Om jag hade spelat i Premier League kanske. Men det var det i alla fall. Stort tack för att just du kommer med vin. Och stort tack till Candy King som du har sponsrat den. Men de sponsrar ju också min stream den 9 oktober. 50 timmar livestreamen som jag hoppas att du kommer att ta och kika på. I alla 50 timmar. För vi kommer ha olika utmaningar med Candy King. Vi kommer ge bort saker. Och vi kommer framförallt ha jättekul under hela helgen. Så jag hoppas att du är taggad. Lika mycket taggad som jag är. För jag är riktigt taggad. 154 grammarna kommer komma. Martin kommer med också. Vi kommer sitta och kolla. Spela. Ha kul i 50 timmar. Så ja. Stort tack till Candy King. Och nu ser vi fram emot 9 oktober. Ska bli fruktansvärt bra. Och glöm inte bort 154 kanaler. Och 154 Instagram. Gå in och följ allting där. För att inte missa någonting. Så syns vi i nästa video. Ni maskiner. Ni får så bra. Så hörs vi sen. Hejdå!